zum Oktoberfest mit der Helmut und Heinz. Hallo, ich bin Dietmar und spiel Akkordeon. Jag har bildat bandet för mer än 15 år sedan. Och det roligaste jag vet är att spela på oktoberfester tillsammans med mina söner på trumpet och saxofon. Servus, ich bin der Helmut, Trompete und Jodler. Ja, ja, also Trompetare, jag sjunger och jag jodlar i bandet. Det roligaste med oktoberfesten är att man kan spexa och ha roligt tillsammans med publiken. Tillsammans kan man skapa en helt oförglömlig atmosfär. Grüß euch! Ich bin der Heinz, spiele Saxophon und singe und jodla. Oktoberfeste, det är himla roligt. När vi är ute så här så spelar vi 3-4 gånger i veckan nu. Intensiv period. Det är väldigt roligt. Det är alltid så roligt att vara på oktoberfest. Det är stimmung och gemütlich och man vill bara spela mer och mer. Man kan ha oktoberfest hela året. Det är fantastiskt. Viel Spaß! Jag heter Anton och jag spelar Alpeneko. Vi har alltid spelat trummor och musiken har alltid varit en stor del av vår familj. Och det är extra kul att få vara med i Alpeneko och spela Tiroler musik, för det blir som en enda stor familj.